Tack så mycket. Och nästa frågeställare är Martin Kinnunen, Sverigedemokraterna, och Daniel Bäckström, Centerpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Och även min fråga går till landsbygdsministern. Energikrisen slog ju till i höstas. Rysslands krig har förvärrat detta ytterligare. Vi står nu inför en svensk, europeisk, ja, en global livsmedelskris. Min fråga till ministern är, när kommer de nya åtgärderna? I februari presenterade regeringen ett åtgärdspaket som redan innan det levererades var otillräckligt och inaktuellt. Lantbrukarna efterlyste då 2 miljarder. De fick en. Vi har gödselpriser som stiger med flera 100%. Men priserna på slutprodukterna kommer inte stiga lika mycket. Mycket talar för att vi kommer att få se sänkt produktion när den behöver öka som mest. När kommer åtgärderna? Tack. Tack så mycket. Anna-Karin Säterberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Martin Kinnunen för frågan. Och det är som jag precis sa till föregående talare John Widegren att åtgärden kom ju väldigt snabbt i februari, men efter februari så har det också världsläget förändrat, det vill säga att Putin har valt att olagligt, oförsvarligt gått in och i en invasion av Ukraina. Det skapar också så att vi har vidtagit andra åtgärder, det vill säga att finansministern var ute för 2 veckor sedan med ytterligare ett sänkt dieselpris. Vi kan också se att livsmedelskedjan som måste fungera eftersom att vi har ett marknadsorienterat jordbruk i Sverige och i EU har också agerat med högre avräkningspriser. ICA var ute, precis som jag sa innan, för 2 dagar sedan och berättade om att man kommer att höja livsmedelspriserna för att man också ska säkerställa svenska varor på hyllorna, fru talman. Tack så mycket. Martin Kinnunen, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack för svaret, och det är positivt att regeringen i alla fall äntligen börjat titta på drivmedelspriserna, men vi har fortfarande allt för socialdemokratiska priser på bensin och diesel. När är regeringen beredda att se över nivån i reduktionsplikten? När kan vi få se en sänkning? När kan vi få se betydligt större sänkningar av skatterna? För det är inte rimligt att svenska lantbrukare, svenska åkare och svenska hushåll ska betala flera kronor Tack. Mer för bränslet. Tack. Tack så mycket. Statsrådet Anna-Karin Säterberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Martin Kinnunen. Jag tror att alla i den här kammaren, eller i alla fall de allra flesta, förstår att vi behöver göra en stor omställning nu så att vi inte är beroende utav Ryssland och deras insatsvaror. Att vi har ett jordbruk som är konkurrenskraftigt och också kan producera det biodrivmedel som vi behöver, både jord- och skogsbruket. Så att jag tänker lite tvärtom mot Martin Kinnunen. Vi har sänkt dieselpriset till den nivå som går, men vi måste också ställa om. Tack. Tack så mycket.